Hej, det är Elisabeth Höglunds mobiltelefon. Jag kan tyvärr inte svara just nu, men lämna gärna ett meddelande så hör jag av mig så fort jag kan. Eller skicka ett sms, det går också bra. Hej då! Hej Elisabeth, det är Jenny från Klippboden. Du måste ha missat din klipptid hos oss 15.30 1964, 5 maj. Om du vill ha en ny tid så ring tillbaka så fixar vi det. Tack, hej! Varför håller du på att ringa till mig? Ringa till mig.